Mattias Eklund filmat sin kompis Anders Hägglund under en fisketur i Norge. På eftermiddagen hittar de en plats med väldigt mycket harr och stora gäddor. Och det nappar bra. Flera harrar fångades och släpptes sen ut igen. Anders ska just släppa tillbaka en harr. Och titta nu. Fick du med där? Vi tar det en gång till. En hungrig gädda passar på att hugga den fasthållna harren rakt ur händerna på Anders. Såret tejpades och därefter släppte de inte fler harrar efter varandra på samma ställe. Jag trodde fan han bet av det fingret. Man har ju plågat någon gädda i sitt liv så det kanske var välförtjänt.